Goddagens, MMA-svepet här. Mattias Andres tillsammans med Sebastian Wendel Martinez. Så vi har ju precis lagt ytterligare en UFC-gala bakom oss. Och jag sitter då här som sagt med Sebastian Wendel Martinez som har täckt galan. Suttit uppe hela natten för att kunna dela med sig av sina godaste insikter om ännu en underhållande och actionfylld gala, om jag får säga det själv. Hur mår du idag, en dag som denna? Jag mår väl så som en 32-åring gör när de har varit uppe hela dagen. Man är inte 22 längre. Men jag fick ju en del energi från galans matcher. Det var bortsett från det stora antiklimaxet på slutet. Så var det faktiskt en väldigt fartfylld och rolig gala som överträffade mina personliga förväntningar. Och vi har ju varit inne lite på det. Alltså det där med matchkort som inte ser ut och vara så mycket när man väl granskar dem i förhand, men som i slutändan då levererar på många fronter, och det fick ju verkligen se även denna gång. Man får ju inte glömma att även om man inte känner igen namnen så är det ju ändå några av världens främsta kampsportsutövare som man faktiskt får ta del av. Du som faktiskt såg mesta delen utav galan, var det någon match som du tyckte stack ut lite extra, om vi bortser då ifrån den delade huvudmatchen och huvudmatchen? Ja, jag såg ju allting från början till slut. Matthew Selmersberg imponerade ju med rekordsnabb knockout i första ronden mot Jason Witt. 16 sekunder, sjunde snabbaste i återviktsdivisionen. Jag tyckte att Davy Grant väldigt, väldigt imponerad. Han är egentligen känd för sin grappling, men nu har han vunnit två matcher i rad på knockout och typ på samma kombination till och med. Så uppenbarligen har han hittat ett vapen som funkar för honom. Vilken dude också, vilken energi han hade. Man blir helt skön när man bara tittade på honom. Han är pound for pound en av de trevligaste människorna jag någonsin träffat. Alltså utanför MMA-bubblan och allting. Alltså bara vara trevligaste människorna överlag. Det är svårt att ogilla honom. Ja, verkligen. Alltså han är underbar. Han känner igen mig efter typ 6 år som han inte träffat varandra. Så springer han fram mig. Åh, i läget. Världens skönaste kille. Eric Anders mot Darren Stewart tyckte jag var otroligt kul så länge som du varade. Fram tills, alltså det känns ju nästan som någon häxförbannelse, typ. Det måste ske något regelbrott varje gala nu. Ja, för det är ju lite så. Vi känns ju fortfarande som vi lider lite av baksmällan från förra helgens kontroverser. Självklart bantamvikts mästartiteln gick över till Aljamain Sterling efter ett otillåtet knä i huvudet. Och det fick vi även se även här då Eric Anders landade då ett knä i huvudet på Darren Stewart i första ronden, och då fick vi se ännu en no contest där. Blev du förvånad över när detta hände? För alltså, det var ju så otroligt nära att han höll på att avsluta honom innan han landade det här knät. Ja, alltså det var ungefär lika om inte mer överraskande än Peter Yan mot Aljamain Sterling. För den matchen hade ändå hållit på lite längre. Man kan fatta att de är lite groggy båda två, och liksom adrenalinet kanske lägger lite spöken. Men nu var det att Eric Anders verkligen höll på att knocka honom. Det var hårfint att Stewart ens hängde kvar. Och det var mycket mer än vad man kan säga liksom i Sterling. Ja, liksom, Sterling var aldrig så jätteskakad eller liksom sänkt av Jans slag. Här var det verkligen att Stewart var ute på halis. Jag tror att han hade bara kört 2-3 hårda slag istället för ett knä, så hade han ändå fått en knockout-vinst. Och det sjuka är att om ni går upp och kollar på Twitter, Anders kritiserade Jan för det otillåtna knät efter galan. Jan kom ihåg det där och citerade Eric Anders nyligen på Twitter, så kolla upp det. Perfekt. Och ja, men alltså så som du säger, alltså jag var faktiskt lite förvånad över att matchen inte stoppades tidigare. Jag tyckte att det fanns alla skäl för domarna att träda in. Han lät det fortsätta, jag hade inget problem med det. Men så hände det ytterligare en no contest i en UFC-gala. Och tyvärr så blev det inte sista heller. Vi fick ju se då Leon Edwards ta sig an Belal Muhammad i huvudmatchen. Som alla vet, det här var ju en match som egentligen skulle ha gått till Khamzat. Och istället så går Belal Muhammad in där. Hur tyckte du det såg? Om vi kan kanske fokusera lite på den första ronden istället för att fastna direkt
i kontroversen. Hur tyckte du Leon Edwards såg ut? Han har ändå varit borta i över 600 dagar. Jag tyckte det märktes inte. Eller det, på det enda sättet som det märktes på var att han såg lite fräschare ut, lite vassare. Han är en fighter som har fått utstå mycket kritik och jag kan egentligen hålla med mycket av den kritiken. Han har tidigare haft en stil som har varit väldigt liksom godkänd men inte MVG. Eller dagens ungdomar har ett helt annat poängsystem för skolan. Men liksom han ja exakt, jag glömmer alltså, nu är det TikTok-betyg eller någonting sånt man får i skolan. Men liksom att Edwards aldrig varit den som har överträffat liksom, han har gjort nog för att vinna positioner och vinna slagdueller och sådär, men inte gått tagit de här extra stegen lite grann. Det är därför man har haft så otroligt många domslut. Men nu, det kändes som att han verkligen var på hugget. Han slängde iväg en väldigt fin hög vänsterspark som, alltså han hade Mohammed skakad redan i den första ronden. Och jag tror att hade han varit lite mer på så hade han kanske till och med kunnat få till avslutet där. Jag tyckte han såg väldigt bra. Mohammed å andra sidan, jag tyckte såg lite nervös ut. Han kanske fastnade lite grann i att vara hans första huvudmatch i UFC mot en så pass högt rankad motståndare. Han kändes lite ettrig, lite halvslarvig, liksom fortfarande mer mycket power som han brukar ha, men jag gillade inte hans chanser liksom på väg in i den andra ronden. Nej, och det måste jag vara enig i, att jag tyckte också som du säger där, Mohammed såg Han såg lite nervös ut, han såg lite tagen ut av situationen. Han annars väldigt ganska aggressiv stil, pressa framåt mycket. Vi såg mycket mer konservativ Mohammed här i huvudmatchen. Kan självklart vara för att det var hans första huvudmatch och han därmed planerade att gå 5 ronder. Men allting tydde på att det var Edward som skulle faktiskt kunna ta hem en välförtjänt seger. Han landade en grym spark som du sa. Mohammed såg riktigt grogg ut. Som du säger, Edward såg vass ut. Jag var riktigt imponerad. Jag tänkte att det här kommer nog gå riktigt bra. Det här kanske faktiskt blir hans stora moment. Och sen så går vi över till andra ronden där. Alltså, när du satt där i din lilla soffa som jag bara utgår ifrån att du sitter i när du skriver dina artiklar. Vad var din första reaktion när du såg vad som hände? För det var ju ändå ganska chockerande bilder. Alltså, det var inte som att han tog sig för ögat och sen bara vände sig bort. Utan det var ju skrik och gråt och ganska hjärtskärande, om man får säga det själv. För det första, den soffan rymmer flera gäster kan jag säga. Men det var otroligt obehagligt, mest på grund av ljuden. För att först, jag fattade ju såklart att någonting hade hänt. Men jag tänkte, alltså bara rent visuellt så tänkte jag, okej, ser ut som en ögonpetning, kanske inte är så jättefarligt. Men sen så började Bilal Mohammed nästan direkt skrika och gråta och jag bara märkte att okej, någonting är fel. Alltså en elitfighter låter inte sån där om det inte är riktigt farligt, och då hör jag honom säga I can't see anything, och då är man sådär nej, herregud, låt inte detta leda till en långvarig, alltså till någonting permanent. Och det såg ut, fram tills vi såg uppdateringen från Bilal själv, såg det nästan ut som att det kan bli typ en Bisping av det. Ja, och det är det som är, och man när man ändå ser en vuxen människa som skriker på det sättet och sen sätter det i ett sammanhang där man förstår att det här är inte en vuxen, men det här är en vuxen människa som också i sitt yrke tar emot spö på daglig basis. Alltså att se någon skrika på det sättet och hålla sig och bete sig på det sättet, man förstår verkligen att det här är inte någonting som som kommer gå över av sig själva. Så det fanns ju inte ens en tanke att, i alla fall hos mig, att matchen skulle fortsätta. Och för den fighten Mohammed är också, så alltså, han är ju verkligen, alltså jag har sett honom fortsätta från liksom sparkar mellan benen och sånt utan att ta ordentlig tid för att rätta till det. Han är ju en riktig krigare. Det är därför jag egentligen gillade hans chanser inför denna matchen, att liksom han är den som verkligen kämpar in i det sista och kan göra det grötigt, kan göra det smutsigt, kämpa i motgång. Men att se honom vara så otroligt krossad av detta, ja, alltså det gjorde ont på många sätt.
Verkligen, och det var ju tyvärr inte första ögonpetningen heller, utan Edwards hade ju fått en varning dessförinnan. Yep. Nu hände det här. Jag tror ingen spekulerar om det här var med mening, utan självklart, det här är ju någonting som vi ser time and time again. Ögonpetningar är tyvärr en del utav utav våran sport då, men främst då UFC, som faktiskt har haft nu upprepade problem under många år. Och det har ju tyvärr mycket att göra med bland annat då handskarnas utformning. Bland annat Ryzen använder sig av handskar som gör att handen naturligt då försöker att dra ihop sig, om man så ska säga. Alltså, och du undviker då att ha de här utstickande fingrarna. Som är en naturlig reaktion, alltså när du försvarar dig, när du slåss, när du tar emot slag. Du sträcker fram händerna, och tyvärr så gör du det med fingrarna utåt. Igen, vad tror du? Vad kommer UFC behöva göra för att förhindra att de här sakerna händer? För nu gick det bra i den här gången, men när kommer det att sluta med att någon får permanenta skador à la Bisping? Ja, alltså det är också att det kommer nog nästan behöva. Så att om man kollar bakåt lite grann och sätter saker i perspektiv, Pride hade också liknande handskar som var formade på ett sätt så att man inte naturligt kunde ha fingrarna utsträckta utan något form av motstånd, vilket gör så att om man bara trycker ifrån så blir det inte lika liksom utsträckt. Det blir lite mer böjt. Och så teknologin fanns för länge sedan. Och det är inte avancerad teknologi. Ja, exakt. Vi snackar inte raketforskning nu. Det är bara det är handskar, MMA-handskar. Trevor Whitman, som är en av de mest respekterade MMA-coacherna genom historien, vill jag påstå, alltså inte bara just nu, men alltså genom historien. Han har ju själv utvecklat en slags MMA-handske som specifikt är till för att förhindra det. Han har presenterat idén för UFC, men de ville inte köpa just, liksom bara handskarna, de ville äga märket, vilket han inte gick med på, vilket jag förstår. Det är han som har utformat dem själva. Han vill äga märket, och det respekterar jag. Men det är liksom som hela den här, ja, UC don't co-promote. Ja, det sa de för Fedor, men inte när det gällde Conor mot McGregor. Då var det okej att co-promota. Och det måste liksom gynna Dana White och UC själva otroligt mycket. Och jag vet genuint inte om liksom fans och fighters, om deras missnöje räcker. Och jag vet inte heller om denna skada räcker, och om 1, 2, 3, 4, 5 skador till räcker. Jag tror faktiskt att liksom, tyvärr i ett sånt kapitalistiskt samhälle, det måste gynna UFC och Dana White direkt. De måste utveckla det själva, mynta det, sen gärna sälja det till alla underorganisationer som de liksom har samarbete med. Jag tror tyvärr inte att tills dess att vi kommer se en förändring. Nej, och det som Trevor Whitman också har sagt, att han vill att det här ska bli standard då inom MMA, och det gör man ju faktiskt genom att få med UFC. Alla tittar på UFC för att det är de som sätter standarden i branschen, så att han får med dem, att de accepterar det. Men då är det ju självklart, då är det är ju detaljer som sätter stopp för att vi faktiskt ska få se detta. Så jag tror faktiskt också där att det kommer nog behövas något riktigt, riktigt nasty och riktigt, riktigt chockerande för att någonting ska hända. Typ så att atletiska kommissionen själva kanske når ut till UFC och säger typ, ej, vi har inte råd att förlora två ögon på primetime TV liksom. Jag tror det kommer behövas något sånt, så att de har direkt ansvar och bara typ alla kollar, det måste vara typ en Watergate liksom för dem. Ja, men alltså någonting måste hända, och vi har ju sett det i andra organisationer. One Championship har ju bland annat tagit bort viktnedgångarna och kör ett helt annat system, och det hände ju först efter att en fighter hade dött av det. Det ska ju inte behöva gå till den punkten, men tyvärr så har vi sett i många fall att det är det som behövs. Nu gick det bra här med Belal Muhammad, men vi har sett många nasty eye pokes genom åren, och får ju egentligen bara hoppas på det bästa nu när vi inte har möjligheten att få se de här handskarna. Men vem vet, man vet aldrig vad som försiggår bakom stängda dörrar. Det kanske är någonting på gång, det här kanske faktiskt blir droppen som får bägaren att rinna över, så tiden får ju utvisa detta.
Men vi pratade lite innan vi körde igång här, Sebastian, om lite andra saker som vi faktiskt har reagerat på under åren som stora MMA-fans och som faktiskt kom att belysas lite under den här galan. Vi pratade bland annat om den här bonusstrukturen och en given Fight of the Night-kandidat. Men kan du berätta lite om vad du såg i den matchen? Ja, jag tror tekniken försvann en liten stund, men den matchen vi pratade om i fjärdeviktsmötet mellan Charles Jourdain och Marcelo Rojo. Och det var en match som, alltså jag tror redan efter första ronden kände jag att detta är Fight of the Night. Det var otroligt fram och tillbaks. Jag tyckte Rojo, som tog matchen på kort notis, faktiskt imponerade väldigt stort. Och hade Jourdain skadad, speciellt i den andra ronden, jag tror till och med att Jourdain kan ha legat under 2-0 inför tredje ronden. Men alltså det var ett fullständigt krig fram och tillbaks. Båda två svingade vilt, träffade hårt. Till slut var det Jourdain som vann. Och jag och många andra online också tyckte att det var en given fight of the night. Men ingen av dem, inte bara var det så att de inte fick någon bonus, men ingen av dem fick någon bonus överhuvudtaget, varken fight of the night eller annan prestationsbonus. Vilket jag tycker är fullständigt orättvist. Här har vi två fighters som behöver de här bonusarna mycket mer än de på huvudkortet. Som vars liksom en prestationsbonus eller fight of the night bonus för dem kan verkligen ändra hela deras karriärer. Men sen så har vi typ Ryan Spann som typ, jo visst absolut en fin första rounds knockout, alltså TKO wins, men jag tyckte inte jätteimponerande avslut. Det var inte, och jag menar, jag kan inte säga att han är oförtjänt, men det måste ju ske en förändring. För att när man har flera fighters, och speciellt en match som utmärker sig så här och som får så mycket uppmärksamhet från fans och fighters och medier, och så går den helt liksom, de får ingen belöning för deras insats. Och jag älskar liksom de här soffexperterna som typ, ja, men om de inte gillar det kan de skaffa ett annat jobb, liksom typ där de mest privilegierade människor är sådana som säger sådana kommentarer för övrigt. Men liksom, okej, men titta inte då. De här människorna lägger deras hälsa på spel. Det fick vi se i huvudmatchen. Och de förtjänar att kompenseras ordentligt för det. Detta är inte liksom tiden innan industriella revolutionen. Det var typ skicka iväg tre barn till fabriken och kanske få tillbaka två. Förlåt, vi lever 2021. Man ska inte behöva riskera sin hälsa och liksom helt obelönad på det sättet som de gör. Och det vi ser ju också, det är inte så att vi lever i the dark ages längre, alltså vi har ju ändå pengamaskiner när vi tittar på åtminstone de allra största organisationerna. Dana White vill satsa $1 million på Ben Askren, kan han inte lägga lite pengar till sina egna fighters? Där, och där höver det, och de pengarna som vi pratar om, för de som inte är medvetna om det, alltså under varenda, efter varenda UFC-gala då, så delas det ut fyra bonusar, oftast då en Fight of the Night-bonus som går till då två fighters, och sen då två Performance of the Night-bonusar som går till vardera, oftast en TKO eller något sådant, och den ligger ju på $50,000 då, alltså kanske 4 000 kronor, något sådant. Så det är inte en liten summa, och speciellt när vi tänker då på sätter i ett sammanhang som exempelvis då Marcelo Rojo som gör sin UFC-debut. Han tjänar inte mycket pengar i sin första UFC-match. Alltså det gör han bara inte. Jag vet inte hur mycket han tjänar, jag har absolut ingen aning, men jag vet att han inte tjänar mycket pengar i de här sammanhangen. Så det är ju trist när man får se då sådana här fighters då gå utan de här pengarna, och att man istället får se många av fighters på huvudkortet istället ta hand de här summorna. Det kan kännas ibland som att det är typ namnvärdet som utgör om du ska få en bonus eller ränta, och det är ju motsatsen till, alltså själva, de heter ju performance bonuses, det är inte name value bonuses, alltså det måste vara mer rättvist. Och då kan man ju också fråga sig, alltså någon som Matthew Samuelsberger som i 16 sekunder landade en riktig pangare. Alltså hur, är det en bättre performance än två stycken som går ut och liksom slåss i nästan i 15 minuter och bjuder på ett krig under den tiden? Det är också alltså man kan ju argumentera på många olika sätt där, men det är också värt att påpeka att Jason Witt, som var den som blev knockad av Samuelsberger, han har två förluster, en vinst i UFC. Båda förlusterna är på knockout
på under en minut. Så det kanske inte är jättesvårt att se bra ut mot honom. Damn, jag ser det nu. Så alltså hans är två, alltså han har tre matcher som du säger då, och så han har förlorat två av dem. Och i de två matcherna så har han totalt stått i ringen strax över en minut. 48 sekunder var den första, 16 sekunder var nu den senaste. Och hans enda vinst som är mot Cole Williams. Cole Williams har 0-2 i UFC. Så vi kanske inte pratar om absoluta eliten, liksom typ 16 sekunder knockout mot Jason Witt. Liksom, absolut, det är en imponerande grej för sig. Men både Jordan och Rojo tror jag har mycket, mycket större livslängd i UFC. Och därför borde de belönas för det. Absolut. Mm. Ja, det är lite random allting. Och jag vet inte. Det finns mycket att säga både om lönen som fighters drar in, också de här bonussystemen. Så där på rak arm, jag vet att det är en svår fråga, men vad hade du velat se? Hade du velat se fler bonusar? Hade du velat se den här summan fördelas på fler fighters? Har du någon tanke på hur du hade gjort om jag hade startat Sebastians Fighting Championship? Ja, jag hade nog fördelat det på fler möjliga bonusar. Att till exempel man kan ha en fight of the night och två prestationsbonusar om det inte är flera som utmärker sig. Om det är flera, då får man skära ner det lite grann och dela ut det på kanske en fight of the night och tre eller fyra prestationsbonusar. Ta samma summa, helt enkelt fördela det mer. Såklart, det kommer inte vara det absolut mest rättvisa heller. Det kommer vara folk som tycker, ja men varför ska de ha lika mycket, den och allt var coolare. Men vi har ju redan det systemet. Det kan vara två prestationsbonusar. Och den ena var kanske mycket mer imponerande än den andra. Jag ser hellre att fler får det de förtjänar än en mindre elit får mycket mer. Vilket kanske kan sammanfatta mig på flera sätt. Pengar till alla. Robin Hood. Avslutat. En gång till. Robin Hood. Robin Hood, Sebastian, Robin Hood, Wendell Martinez, och jag tror vi avslutar där. Det finns mycket att säga och vi vill jättegärna höra ifrån er, våra kära läsare som följer med oss. Vi fortsätter att slå tittarrekord och läsarrekord på sidan, så vi vet att ni uppskattar det vi gör. Vi vill dock höra lite mer ifrån er. Vi har fått några mejl som vi kommer ta fram här framöver. Vi har också hållit på att sätta ihop en läsarpanel som vi jättegärna skulle vilja att ni tar del av. Den kommer rullas ut inom kort, men är det så att ni direkt känner att det här är någonting för mig, ta gärna kontakt. Jättelätt att kontakta både mig, Sebastian eller redaktionen på mmanytt.se. Och med de orden så får jag bara låta Sebastian gå ut i solen. Jag tror jag ska göra detsamma. Det är en fin dag där ute. Det finns många timmar kvar att göra kul på. Så, Sebastian, och tacka så jättemycket för den här tiden. Tack själv. Några sista ord. Njut av fighterna, peta inte folk i ögonen. Boom, där har vi det. Sebastian Wendel Martinez, Mattias Andres från mmanytt.se. Det här var MMA-svepet och vi hoppas att höra från er väldigt snart. Ha det gott allihopa! Ciao.